snyggt! Det luktar varm motor. Det luktar varm motor. Lucka 10 och... Det är varm motor. En BMW-motor. Härlig sexa till att sjunga. Snyggt! Tack för det. En applåd! Snygg bil! De går ju fan ner. Han fortsätter med Bayerische Motorwagen, va? Ja, jag tror det. Kör en BMW-favorit i repris. Ja, kör hårt! Här killen gillar att gasa. Han är bra kille.